Hej och välkommen till Sundhult! Idag tänkte jag att vi skulle ta en snabb titt på den här distansarbetsplatsen som vi har skapat här i Sundhult. Ja, det är så här arbetsplatsen ser ut som vi har skapat i Sundhult. Och den är gjord för att ha distansmöten egentligen, och speciellt för videomöten. Och jag tänkte snabbt gå igenom vad det är för någonting här. Vill man ha mer information så får man gå in på blogg.sundhult.com och läsa där, för där finns detaljerade beskrivningar och så. Och så kommer det upp frågor så är det lättare att ändra i det blogginlägget än att försöka redigera i den här videon. Ni hittar länken också i videobeskrivningen för det här inlägget. Allting kan vi säga. Det bygger på eh, ett monitorstativ eller skärmstativ som är längst där bak eh, där allting hänger i. Huvudenheten är en eh, Andersson 3.5, det är till och med MRA. 3.5 heter den. Den har två armar som går ut som är gasfjädrar så att monitorn hänger där och jag kan liksom släppa den på rätt nivå så här. För den, vad jag vill ha den. Eh, och där har jag då en 32-tums skärm där som är bra för mig när jag ska redigera video också. Plus att den här telepromptern sitter där också som jag kommer att prata mer om senare. Sen har jag skaffat en eh, ett skärmstativ till från HuaNuo, tror jag det uttalas. Min, jag vet inte vilket asiatiskt språk det är, men eh, hur som helst så skaffade jag en till eh, sånt här, eh, sån här eh, skärmstativ och armarna från det stativet passar även på den här från Andersson. Och att jag köpte en till Det beror på att jag ville komma åt en laptopbricka här som gör att jag kan sätta min bärbara dator på här och ha det en bit upp från bordet så att skrivbordsytan är ren och fin. Plus att den andra armen använder jag för att sätta fast eh, lampa och en mick, en extern mick. Eh, allting sitter alltså på den här pelaren i mitten, vilket är jättebra egentligen. Så kan jag ju bara ta den pelaren med alla grejerna och så ta med mig till sommarstugan eller vad, där jag nu vill ha mitt kontor. Men det spännande är kanske den här telepromptern i mitten. Och den fungerar som så att det sitter en glasskiva här som är ungefär 45 graders vinkel. och Bakom den glasskivan här, bakom tyget här under, så sitter en kamera. På plattan här så ligger en iPad som speglar den bilden som jag har på monitorn. Så om jag speglar upp det videomötet jag har. Just nu så har jag bara mig själv där, men hade jag haft fullt videomöte så att säga, då hade jag sett alla ansikten och så på, som, på, i den här glasrutan som är som en spegel. Och det betyder att jag tittar rakt in i bilden där jag har alla de som är med i videomötet. Och bakom den speglade bilden så sitter kameran. och Det gör ju att jag kommer ha ögonkontakt hela tiden med de som är med på mötet. Det här var en, en billig enhet, eh, Leventi heter den, som jag köpte från Amazon. Jag tror den gick på någonstans 500-600 kronor. Så att det, det är inte den mest robusta enheten, men eh, den fungerar. Och den sitter här på, en, eh, på en, den ena gasarmen, så jag kan, när jag inte har möten så kan jag bara skicka upp den så här och ta undan den så jag får yta. Och sen när jag ska möta möten så kan jag bara ta ner den och ställa in det så, så att det passar för mötet. Och så kan jag sitta och ha mitt möte där. Eh, och, och Koncentrera mig, ha ögonkontakt. Men då kommer man ju till de här bitarna att man ska njuta mikrofon och alla de här grejerna som man gör i dagens videomöte. Då har jag Touch Portal som jag har kört in på en gammal iPad. En iPad som har iOS 9. Men Touch Portal fungerar på det sättet att man har lite program som går på datorn och sen kan man bygga bilder som motsvarar tangentkombinationer eller små skript. Och då har jag gjort en sida här för Zoommöten till exempel där jag kan muta micken, jag kan stänga av kameran och jag kan sätta på kameran, jag kan begära ordet, jag kan dela skärm och allt möjligt. Man kan själv bygga vilka sidor man vill ha och vilka knappar man vill ha. Och man kan också göra som så att trycka på en knapp så kommer jag till en undersida med fler inställningar. Så när jag har ett videomöte så kan jag sitta här, trycka här nere på de stora tydliga knapparna för att muta mikrofonen, stänga av kameran eller begära ordet. Och så har jag olika sådana för till exempel Teams och så, eh, sidor här nere så jag kan sköta det. Så då när jag har ett videomöte så kan jag koncentrera mig på det. För att få ett bra ljud så har jag satt på ett mikrofonstativ på en av de här armarna. Och då kan jag placera en mikrofon väldigt nära munnen. Och då får jag ju bra ljud. Jag har det som Dessutom en riktad videomikrofon som är till för att sätta på en kamera och att du ska kunna vara en bit ifrån. Så att den tar inte upp en massa ljud runt omkring utan den är riktad mot mig. Så den riktar jag här någonstans mot bröstet. Och Det var en mikrofon som jag hade liggande. Det var det jag använde till att börja med innan jag skaffade en sån här mygga som jag använder när jag spelar in de där videorna. Så nu kan jag sätta den här mikrofonen så nära som möjligt, precis utanför bild så att det inte syns. Rikta den som sagt var ner mot bröstet, så inte direkt på munnen för då kanske det blir lite smackljud och så som inte är så bra. Så då vet jag att den jag tittar på också hör mig väldigt bra. Och så har jag en ljus, en lampa här från Weelight. Varför jag valde WeLight? Det beror på att jag köpte en sån här liten lampa för att kunna ha på kameran när jag ska göra Youtube-filmen som jag kan ha med mig. Och den vill jag ha så att den kan ha färgat ljus. Jag vet inte om det syns här nu att den, den lyser grönt här nu. Också, och inte bara liksom dagsljus så för att få en, få en bra bild när man filmar på ställen där det är ganska mörkt. Det är en RGBW-lampa vilket betyder att den, du kan ha vilka färger du vill, ställa in det på vilka färger du vill, men du kan också sätta en färgtemperatur från liksom dagsljus, solljus, glödljus och all, allt det väldigt eh, kontrollerat från 2500 Kelvin upp till 8500 Kelvin. Den här är också appstyrd så att när jag gör en inspelning med kameran så kan den sitta på kameran. Så kan jag liksom justera ljuset medan jag tittar på en skärm jämte kameran. Och, och se att nu är ljuset bra. Då har jag möjlighet att använda mobiltelefonen för att göra de inställningarna. Så då tittar jag på... Weelight heter den här förresten, RB9. Och eh, när jag bestämde mig för att jag ville ha annat ljus här, då tittar jag på vad har Weelight för andra lampor? Och då hade de de här panelerna, faktiskt ett sätt om två stycken. Eh, de är 20x26 cm och ha samma appstyrning och det går att koppla ihop så att samtidigt som jag reglerar ljusstyrkan på den så får jag samma reglering på den eller färgtemperatur och så. Att man gör samma inställning på båda lamporna samtidigt. I det här sättet så ingick det också stativ och två sådana här lampor plus att det är sladd till att koppla in det i vägguttaget. Och så går det, om man vill, så går det att sätta på två batterier, standardbatterier som brukar användas för foto. Men jag har två sådana lampor. Just nu får en lampa agera ljus här när jag spelar in. Den andra lampan har jag använt för att färgsätta min bakgrund. Så när jag sitter så har jag haft, testat att ha exempelvis, exempelvis en grön bakgrund här då när jag eh, spelar in film eller deltar i videomöten. Så att det blir liksom en snygg backdrop. Den här lampan, den sitter på samma liksom arm som var köpt till det stativet som var då till den här laptopbrickan här också. Faktum är att jag tittade först på den här laptopbrickan, för jag visste att jag ville ha en sådan. Och Jag hittade den här modellen och så letade lite var, var kan jag köpa den billigt på Amazon? Från vilken, vilken leverantör? Och då hittade jag hela stativet som kostade lika mycket som bara brickan. Och jag behövde ju fler armar så då var det eh, bara att köpa därifrån. Det här mikrofonstativet det är en utav de billiga, Jag tror den kostade 150 kronor, ja, Under 200 kronor tror jag den kostade i alla fall. Så det är inget dyrt det. Sen så är det en, en kvarttums gängad som man kan fästa mikrofonen i. Och den här rödemicken den har en 3 8-tums fäste där så då har jag letat upp en, en liten adapter som jag hade liggande. för Eftersom den här rödemicken är till för att kunna sätta på en kamera i, i blixtskon. Så letade jag upp en adapter som hade blixtskod och då blev det, blev det så här för mig just nu. Det gäller att utnyttja det man har. Den här skärmen har jag ju skaffat då också för, för att kunna göra videoredigering nu när man kör lite Youtube-film och så. Och då är det skönt att få en stor skärm där man kan få upp en bra tidslinje. Det är en 4K-monitor. Den har också en inbyggd USB-C-hubb, vilket betyder att till min dator så räcker det att koppla in en sladd. Och då får den laddning och hela den baletten. På den här sitter också fyra stycken USB-A-uttag där man kan koppla in saker. Och då har jag kopplat in så att jag kan koppla in eh, webbkamera, jag kan koppla in den här iPaden eh, för att jag ska kunna spegla bilden där jag kör eh, en app som heter Duett nu. Det finns en nackdel här än så länge och det är att man kan inte spegla bilden rätt i Duett men det påstås att utveckling pågår på det. I vanliga fall om man vill köra sådana här videomötes och spegla upp det i en teleprompter då använder man en kameramonitor där du kan flippa bilden rätt. Så att, för, för nu är det så att det, det, det blir spegelvänt här så det, och det gör det lite jobbigt om man ska köra musen på den bilden eller göra, kunna läsa texter för då blir det spegelvänt där. Men jag förväntar mig att du vet, alldeles strax kommer med en uh, ny version eftersom det här har blivit så aktuellt nu när man bygger distansarbetsplatser och det har blivit mer och mer viktigt att, att du har den här ögonkontakten med eh, de du har i videomöten. Så för Duett så är det ju en intressant lösning. Det går att köra Duett även trådlöst. Men jag vill ha en sladd där så att iPaden också laddas under tiden så att inte det blir ett problem. I den här skärmen så finns det också ett nätverksuttag som gör det att så fort jag pluggar i min laptop i, i den här så har jag också en fast internetförbindelse, inget wifi som jag kör över. Och det, det är alltid bra när man kör videomöten att man har en bra uppkoppling. Så. I armarna så finns det snygga kanaler så jag kan dra in alla kablar där. På, de, på den här Anders, andersson monitorstativet. Här så är det klipp så man kan hänga kablarna men det blir bara en kabel till den och till mikrofonen. Mikrofonen har jag just nu kopplat in direkt i datorn. Eh, jag ska nog hitta en lösning sedan med att använda USB-hubben där bakom och ta in ljudet där också. Men just nu så är det så. Men det finns ett problem när jag använder den kameran som du tittar igenom nu. Den systemkameran som jag brukar ha där då. Och det är att när jag kopplar in den till datorn så blir det, kan man inte använda ljudingången på kameran än så länge. och Det gör att det blir en skillnad. Bilden kommer lite senare än ljudet i de här programmen. Och för att lösa det problemet så laddade jag ner en ett programvara till datorn som heter Audio Hijack. Där jag kan lägga in en fördröjning på 220 millisekunder innan jag skickar ut ljudet till en virtuell ljudenhet också en programvara som man kan ladda ner som heter Blackhole och Den ljudenheten Blackhole väljer jag som ljudingång på mitt videomöte sedan och då synkar ljudet och bilden. Så det är lite pys sånt pyssel med att få den här eh, distansvideomötes-uppsättningen att fungera. Men det är väldigt smidigt med en teleprompter. Nu är ju detta den, nästan den billigaste teleprompten du kan hitta på, på, eh, i, på Amazon. Den kostade 500-600 kronor. Den är ganska plastig och så. Jag har sågat av lite här på baksidan av den övre plattan. Det är en platta här och sen är det en övre där du kan fästa kamera på olika sätt. Men jag utnyttjade inte hela djupet. Det är om du har en, en större kamera eller en kamera med lång lins. Eller då en, en större kamera kanske som är en videokamera som är där bakom. Då behöver du kanske hela den plattan. Men jag kapar av den plastplattan lite för att få bättre möjlighet att justera den här i höjd. Då. Och, så nu fungerar det väldigt bra. Så att när jag är färdig med mötet så kan jag bara skjuta undan det här lite grann. Och så kan jag skicka upp den här i himlen. Och då kan jag dra fram min laptop lite bättre här. Så. Och så kan jag ha de två bra att arbeta med. Och sen när jag ska ha ett videomöte, ja, då kan jag skjuta undan laptopen så. Jag kan ta ner min teleprompter och ställa in den i ett bra höjd så att jag känner att jag har bra ögonkontakt. Jag, jag tar lite längre ner där. Så där. Så där borde det vara bra. Och så kan jag dra fram lampan, justera in micken och se att den inte syns i bild och få den väldigt nära så att jag får ett väldigt bra ljud i den. Sen brukar jag ha en, en extern Bose-högtalare här så jag kan höra ljudet också. Och så tar jag fram min iPad och sen är jag beredd att ha videomötet. Och sen har jag ju tillgång till skärm under tiden om jag, om jag har någonting som jag behöver använda. Det går att utveckla det här förstås. Man kan tänka sig att man har en videomixer där man plockar in en skärm. så att man vet, När man ska dela skärm i, i de här videomötena så brukar det vara lite krångligt. Men om jag väljer en videomixer och har den som bildkälla hela tiden in i ett videokonferenssystem. Zoom, Teams eller Battra eller vad nu man kör. Så kan jag genom den här videomixen bara liksom direkt välja. Jag vill ha den skärmen, jag vill ha den kameran och man kan ju till och med ha en, flera kameror om man vill ha så att man kan skriva på vanligt papper. Så kan man ha en kamera uppifrån, en, en webbkamera, så kan man ha flera ingångskällor på den där videomixen. Så, så får man liksom inget sånt krångel. Och likadant om man ska visa presentation så blir det väldigt lätt, det blir rätt varenda gång och inte så mycket hack. Och, dela skärm och datorljud och sådana saker, utan det kan man förbereda. Och där finns det exempelvis Atem eh, Mini som ett alternativ. Man skulle kunna tänka sig att den här byts ut mot en Streamdeck som har fysiska knappar och kanske kan göra andra saker som inte jag kan göra med den här Touch Portal just nu. Det har jag inte undersökt, men det hade varit en grej där också. Det jag själv ska börja med att göra det är att den kameran som nu sitter på ett stativ där där vill jag ha ett snabbfäste som passar även med ett snabbfäste här så jag kan bara ta den kameran, sätta den här i och så när jag inte gör eh, filmer till er så kan jag använda den här bakom. Då, och då brukar jag ha en 22 mm lins. Den kameran, det är en Canon M50. Där kan man byta lins då och då får man ett härligt skärpedjup som gör bakgrunden suddig, ja, tydlig. Man kan liksom inte göra de inställningarna med ljus och så med webbkameror, så det blir lite extra lyx där. För att kunna köra den här M50 in i de här videotjänsterna, konferenstjänsterna, så har jag laddat ner IOS Utility, Web Utility tror jag den heter, för att kunna få bilden från kameran in i datorn. Och Det gör man via en micro usb då. Och Det har också gjort att jag har skaffat ett dummybatteri som man sätter i där så att man kan koppla in vägguttag direkt i kameran så att batteriet aldrig tar slut. Och De sladdarna sitter ju här så det är bara att plugga i de två sladdarna och så kan jag köra mitt videokonferenssystem genom den fina kameran. Då. Så, så ser det ut. Jag tycker det har blivit en väldigt bra arbetsplats. Så nu ser jag fram emot att kunna köra videosamtal här ifrån Syndhult och ha distansmöten, distansföreläsningar. Och... Det här är ju det som kommer. Det är landsbygdsutveckling. Vi har den här arbetsplatsen där vi kan göra precis allting vi vill. Det spelar ingen roll om jag sitter i stan eller en stuga uppe på fjället. Har jag en sån här arbetsplats, då kan jag delta och skapa värde för andra genom att använda internet och en bra digital plattform och använda möjligheterna i distansmöten. Det är snarare där vi behöver utveckla de plattformarna som vi använder för distansmöten, att bli ännu bättre för att kunna skapa ännu mer värde för varandra via nätet. Och där vi inte behöver vara på samma fysiska plats. Så jag ser det här som en investering, för det här är, det är så här vi kommer ha möten framöver. Det är liksom en utveckling av mötet, eh, akvariebordet, mötesbordet som alla moderna kontor hade med glasväggar där man alla satt i, i ett mötesrum där och skulle eh, vara innovativa. Det här är det nya kontoret och det här kan alla skaffa och investera i. Till nästa gång vi syns i en video på Youtube så sätter jag mig nu och har lite videomöten. Jag säger hej hej från Sundhult.